Redan på eftermiddagen så samlades ett 60-tal danskar här vid handbollsklubben Ajax lokaler i Köpenhamn. Och en av dem är ordföranden i den här klubben. Ja. Hur ser du på det som händer nu? Ja, det syns jag alltid är arrangemang. Dels är vi ju sån mycket handbollsglade här i Ajax och dels är det ett gott socialt arrangemang. Och det betyder mycket för oss i Ajax. Och så ska vi ju stötta drängarna. Hvordan går det för Danmark i aften? Det går gott. De kommer till att vinna. Riktigt stort. Ja. Går det till finalen Danmark? Ja. Vem får de möta där? Jag tror att Kroatien är mycket god. Också Frankrike. Ja. Inte Sverige? Jo, Sverige är också god. Ja. De kommer nog kun till semifinalen och blir slået av Danmark. Men de är inte lika god som Danmark. Nej. Vilka förväntningar har du på det här VM:et? Jag tror det blir spännande. Jag tror det blir mycket tätt. Det är många goda hold med. Och jag tror Danmark kommer långt, men jag är nog måske vara överraskad hvis vi kommer helt till finalen. Vilka tror du vinner? Alltså Frankrike är ju favoriter igen, men jag plejer som regel att regna med Kroatien, så det blir nog där omkring igen. Kom nu! Vi står sammen, side om side.